Följande är gjort med busring.se. Ja. Hallå? Oh, nej, förlåt, då har jag nog ringt fel. Okej. Okay. För jag har väl inte kommit till 02111861222, va? Nej. Du behöver faktiskt inte låta så otrevlig, bara för att jag råkar ringa fel. Förlåt då. Vadå, har du aldrig själv ringt fel? Du kanske är Jesus själv, eller vadå? Nej. Sånt jävla sätt. Ge sig på mig. Jag råkar faktiskt vara sifferblind, men det skiter väl du i? Jag är faktiskt trött. Jag ska gå och lägga mig nu. Förlåt, jag blir så himla arg ibland på skitgrejer. Är det okej? Okej. Ja, men kan du inte ta min ursäkt nu då? Adjö. Jo, förlåt. Det var inte meningen. Jag är bara så trött. Det är därför. Vad är klockan? Vet du? Klockan är 22:33. Jävla fascist! Vill du blåsa skiten ur en polare? Gå till www.busring.se.